Nu ska vi repetera hela arbetsområdet människokroppen. Och det är jättestort där. Vi börjar med vad som påverkar om man blir sjuk. Vad kan man göra för att, vad är det som påverkar smittspridningen? Jo, först måste man tänka lite på bakterien. Det första som händer är att bakterien eller viruset måste kunna fästa på ytan till cellen när vi tar sig in i. Det är ju första steget. Sen är det väldigt effektivt om det här bakterien eller viruset kan undvika cellens försvar, immunsystem. Då blir det ju ett effektivt smittspridning. Sen är det också viktigt att värden får inte dö för tidigt. Är det ett väldigt, väldigt dödligt virus så hinner man ju inte gå runt och smitta nya personer. Då är det väldigt effektivt om värden inte dör för tidigt. Och då måste alltså kunna spridas vidare då. Det som påverkar smittspridningen mest och det enda man kan göra det är att tvätta händerna. Att försöka att undvika att sprida smittan vidare. Om vi pratar om väldigt stora smittspridningar, då kallas detta pandemier. En pandemi är en sjukdom som drabbar en väldigt stor del av jordens befolkning, uppemot 20-30% ungefär. Vi har haft ett antal sådana pandemier genom åren, till exempel asiaten som var influensa som gick 1957, svininfluensan 2009, också en exempel på pandemi. Och det är pandemier man är väldigt rädda för. Och till skillnad från för 50-60 år sedan så i och med att flygen har påverkat smittspridningen, alltså att man kan sprida en smitta väldigt snabbt till en ny kontinent, så kan det ju väldigt snabbt bli en pandemi. Hur tar sig fiende in i kroppen då? Jo, antingen så tar de sig in via sår i huden eller ät. Äter man dem på något sätt genom maten eller vattnet som man dricker kan man få in sig fiende. Via luften, det kan vara luftburna smittor, sexuellt överförbara sjukdomar eller via djur som fästingar till exempel. Det är de vanliga sätten som fiender tar sig in i kroppen. Men sen när de tar sig in i kroppen så har man ju faktiskt en form av försvar. Vi är inte helt försvarslösa. Vi skiljer på det yttre försvaret och det inre försvaret. Det yttre försvaret består av huden. Har man då ett sår så kan man ju ta sig in genom huden. Flimmerhår sitter på insidan av luftstrupen. Och finns också slem på insidan av luftstrupen. Och så har vi också magsaft. Då tänker ni så här, är inte magen inuti kroppen? Nej, egentligen inte. Så ligger magsaften utanför kroppen. Det är inte förrän maten har tagits upp via tunntarmen som egentligen maten har kommit in i er. Så detta är det yttre försvaret. Sen har vi då också ett inre försvar som består av olika typer av vita blodceller eller blodkroppar som är samma sak. Vi har bland annat ätarceller som äter det mesta. De blir inte effektivare efter varje attack. Så har vi också B- och T-celler. De är mycket, mycket noggrannare. De känner igen ID-kort till cellen kan man säga. Så de känner igen kroppseget och inte kroppseget. De tillverkar antikroppar i B-celler som fungerar som målsökande robotar som sätter sig på smittorna så att de här ätarcellerna då känner igen vad det är de ska äta upp. B- och T-celler som då är mycket, mycket noggrannare, de tillverkar någonting som heter minnesceller som gör så att man blir immun mot vissa sjukdomar. Det vill säga att när man utsätts för smittan igen, har man minnesceller så kommer immunsystemet igång väldigt, väldigt snabbt. Men så snabbt att man inte ens märker att man blir sjuk. Och det gör då att man har blivit immun mot den här sjukdomen. Vattkopp är exempel på en sån sjukdom att det har man bara en gång. Immunbrist, då saknar man någon antikropp oftast. Och då får man ett sämre immunsystem. Och bara för att man åker på många förkylningar så har man inte immunbrist. En del av det här försvaret då, det kan man vara så att vi kan faktiskt vaccinera oss, är ju en form av försvar. Då sprutar man in en lite dött eller försvagat smittämne i kroppen. Och då bildar ju kroppen antikroppar mot det här smittämnet. Och i och med att det är försvagat eller dött så blir man inte sjuk.
Men man bildar antikroppar och minnesceller och då kommer man alltså igång. Och då märker man inte av sen nästa gång man utsätts för smittan att man faktiskt blir sjuk. Inkubationstid är spännande. Det är tiden från smitta till att man blir sjuk. Och detta är väldigt viktigt att känna till om inkubationstid. Att till exempel om ni blir utsatta för, någon i familjen börjar spy i vinterkräksjuka. Dagen efter så säger ni så här, åh vad skönt, jag klarade mig. Så fungerar det faktiskt inte riktigt. För inkubationstiden kan vara längre än ett dygn. Det är tiden från utsätts till smitta till att ni blir sjuk. Så det kan det vara så här att inkubationstiden kanske är 3 dagar för en sjukdom. Eller till och med 2 veckor som det är för vattkoppor. Då dröjer det så lång tid innan man vet om man blir sjuk. Så man kan inte säga bara dagen efter, vad skönt, jag klarade mig. Utan det beror på hur lång inkubationstiden är. Antibiotika är ett väldigt bra försvar. Det hjälper bara mot bakterier och inte virussjukdomar. Det var en man som hette Fleming, Ian Fleming, som upptäckte detta att mögelsvampar tillverkar ett ämne som heter antibiotika. Och det tar död på bakterier. Antibiotika har vissa biverkningar. Man blir lite lös i magen. Det tar död på alla bakterier som man har i mag-tarmkanalen, både nyttiga och dåliga bakterier. Väldigt viktigt att man tar hela kuren när det gäller antibiotika. Så det inte finns någon liten basilusk som överlever. Och det biter inte på multiresistenta bakterier, MRSA. Kan man tycka det är bakterier, men det hjälper inte på MRSA. Och fler bakterier börjar bli resistenta. Det vill säga att det funkar inte med antibiotika på dem. Och därför vill man begränsa mängden antibiotika i samhället så att så få stammar som möjligt blir resistenta mot antibiotika. För att om många bakteriestammar blir resistenta så har vi till slut ingen antibiotika som fungerar. Sen har vi då det här stora fysiologin om hjärnan, om kroppen, och det måste vi titta lite närmare på och dela upp olika steg. Om vi börjar med, vad behöver vi för någonting egentligen? Vad behöver arten människa? Vad har vi för grundläggande behov? Vi måste ha mat och vatten. Man klarar sig utan mat ungefär en vecka. Men inte mer än 3 dagar max utan vatten om ens det. Vi behöver också luft, det vill säga syre behöver vi. Och vi blir bra med koldioxid. Andra avfall som vi också producerar är ju förutom koldioxid och kiss och bajs. Vi behöver också föröka sig. Det är ingen mening att leva om man inte kan föröka sig. Mening med livet, säger vissa, är att föröka sig, man frågar en biolog. Också viktigt att vi kan ta emot intryck från världen utanför. Annars kommer vi inte heller överleva. Det är därför vi har en hjärna som kan bearbeta detta. Vi har pratat om cellen. Cellen har ett antal olika delar. Och de olika delarna som är absolut nödvändiga att kunna är cellkärnan. Den ligger oftast, vi behöver inte ligga i mitten på cellen, men den är ofta lite tydligt markerad i mitten. Den fungerar som en boss, en chef. Det är den som styr vilka proteiner som ska bildas i cellen. Vi har ett cellmembran som fungerar som en hud som avgör vad som ska komma in och ut i cellen. Vi har mitokondrier som fungerar som ett kärnkraftverk och producerar energi i form av livets molekyl som heter ATP för att bevara energi. Vi har cellplasma som är en gegga som allting flyter omkring i. Utan den här geggan skulle inga reaktioner kunna ske. Sen har vi tittat lite på olika typer av celler. Det finns ju massvis med olika celler, bara för att nämna några. Fettceller, muskelceller och nervceller. Den är 3 olika typer av celler. När delar sig cellen då? Jo, antingen när man växer. Det vill säga att individen blir större och man behöver fler celler. Eller så kan det också vara att cellerna är slitna och behöver bytas ut. Det finns en speciell typ av celldelning som kan vara faktiskt ganska farlig. Och det är cancer. Det är okontrollerad celldelning. Antingen så är de här, ett annat ord för cancer är tumörer. Antingen så är tumörerna ofarliga, då håller de sig på ett och samma ställe.
Eller så är de farliga, då bara de vandrar i kroppen och tar sig till andra ställen. Och delar sig så okontrollerat så de tränger ut annan vävnad. Så till slut så dör man av cancern. Tumörer kan man få på grund av mutationer, att det har blivit fel i DNA. Eller kan det vara rökning, eller virus, eller ärftlighet, eller slumpen. Ingen vet varför vi får cancer. Man kan behandla cancer med operation, det vill säga att man opererar väck den delen som är drabbad av tumörer. Ju lättare om tumören sitter i ett bröst eller om tumören sitter i en hjärna. Betyder lättare att operera väck ett bröst än att operera väck en hjärna. Man kan också stråla. Stråla gör man främst för att inte cancern ska komma tillbaka. Och sen kan man också behandla cancern med cellgifter. Cellgift slår ju på alla celler som delar sig snabbt. Så det betyder att alla celler i kroppen som delar sig snabbt dör av cellgift. Och inte bara tumörer då. När vi fortsätter prata om cellen här så har vi också stamceller. Är väldigt spännande. Det är celler som kan bli vilken cell som helst. Och ursprungligen kommer ni alla från en och samma stamcell. Det vill säga den första cellen när spermier mötte ägg. De första cellerna i början kunde bli precis vad som helst. De här är jättespännande för forskningen. Skulle man kunna få de här stamcellerna och utbildas till muskelceller, fettceller och nervceller så skulle man kunna transplantera stamceller exempelvis i hjärnan till en människa som har en sjukdom som gör att hjärncellerna dör. Så mycket forskning som sker just nu sker på stamceller. De olika organsystemen som vi ska titta lite närmare på är, vi ska titta på hjärtat, muskler och skelett, lungor, tarmen, hormonsystem, hjärna, ryggmärg och njurar ska vi titta på. Vi börjar titta på njurar. Njurarna är det som ansvarar för utsöndringssystemet. Det vill säga svett, fast avföring, gaser och urin. Det är det som njurarna har ansvar för. Njurarna sitter längs med ryggen, ungefär en bit ner på ryggen. Man kan känna dem om man har urinvägsinfektion och har gått upp i njurarna. Blodet renas och mängden vatten och salt är lagom. Det är njurarnas huvuduppgift att rena blodet. Om vi tittar på hjärna och ryggmärg så innefattar det då nervsystemet. Det som sker i ryggmärgen är att i ryggmärgen så kopplas signalen om. Så det är ryggmärgens uppgift. En nervcell har tre olika delar. Den har en cellkropp. Sen har det ett långt utskott som kallas axon. Och i slutet på axonen så finns det en liten synaps som en övergång till nästa nervcell. Och så finns det också korta utskott. Det är nervcellens olika delar. Om vi då tittar på tarmen, det vill säga matspjälkningssystemen, så är det någonting som är väldigt viktigt för matspjälkningssystemet är enzymer. Enzymer sönderdelar maten utan att själva förbrukas. Om vi tittar lite närmare på en mackas väg genom kroppen så i munnen så sker det en grovhackning med hjälp av tänderna. Maten färdas sedan med hjälp av matstrupen ner till magsäcken där vi tillsätter magsaft och enzymer. Levern tillverkar galla som den sprutar ut här efter magsäcken. Och gallan fungerar ungefär som ett diskmedel eller sönderdelar fett. I tunntarmen sen så har näringen blivit så små små bitar så att näringen kan tas upp av i tunntarmen. Och det som då inte har tagits upp, den näringen, den förs vidare till tjocktarmen som sen blir bajs då. Det är bajs är det man inte kan kunna tas upp av maten. Hormonsystemet. Vi har två sätt att styra kroppen. Det ena är nervsystemet som är väldigt snabb styrning. Och det andra är hormonsystemet, så är det en långsam påverkan på kroppen över en lång tid. Det skulle vara väldigt, väldigt jobbigt att tala om för håret under armarna att nu ska ni växa hela tiden. Därför har vi hormoner som talar om det.
Andningssystemet, väldigt grundläggande som jag tror ni lärde er på mellanstadiet, är att vi andas in syre och ut koldioxid och ingenting annat. Vi har 5 stycken sinnen som vi också pratade om på mellanstadiet. Synen, hörseln, smaken, lukten och känslan. Muskler och skelett. Det vill säga rörelsesystemet. Dess uppgift är att skydda inre organ, är skelettets uppgift. Det tillverkar också blodceller, röda blodceller och vita. Det utgör ett fäste för muskler och det är ett stort mineralförråd. Det kan man se när man blir äldre att mineralförrådet minskar, så benen blir väldigt sköra. Därför bryter man lättare benen när man är äldre. Det som avgör hur lång man är, det är väldigt spännande, hur mycket brosk man har i lårbenet, det långa benet som är i låret. När mängden brosk har omvandlats till ben, då blir vi inte längre. Så det är bra att födas med mycket brosk i benen, lårbenen. Träning. När ni styrketränar, det vill säga när ni lyfter skrot, då ökar muskelns omkrets, gör den. Om vi istället tränar uthållighetsträning, det vill säga att vi springer väldigt, väldigt länge, gör vi sådana riktigt lång maraton, då är det istället antalet mitokondrier, de här små apparaterna i cellerna som tillverkar energi, som ökar. Antalet mitokondrier och små blodkärl ökar vid uthållighetsträning. Så beroende på hur man tränar så förändras olika saker i kroppen. Sen om vi tittar på hjärtat och cirkulationssystemet. Om vi tittar först på blodgrupperna, det kallas AB0-systemet. Så om ni har blodgrupp A, säger vi, det har skrivit A på den här cellen. Då ser det ut så här ungefär, att ni har någonting på ytan som sticker ut som kanske ser ut så här. Om ni har A-blod. Har ni A-blod så har ni antikroppar, alltså målsökande robotar mot det ni inte har, det vill säga mot B. Har ni blodgrupp B istället, då har ni någonting annat på ytan. Och då har ni antikroppar mot det ni inte har, det vill säga A. Har ni sen blodgruppen AB så har ni båda de här två sakerna på ytan. Men då saknar ni målsökande robotar, för då har ni ju bägge de här sakerna på ytan. Då har ni inga antikroppar mot A eller B. Om ni däremot har blodgrupp 0, då betyder det att då har ni ingenting alls på ytan. Och då har ni antikroppar mot både A och B. Då tänker ni AB0-systemet, det kunde vara så enkelt. Ja, detta är som sagt bara ett av ett kanske 20-30 olika system att dela in blod. Men AB0-systemet är det mest kända. Har man A-blod, B-blod, AB-blod eller 0-blod alltså. Cirkulationssystemet då, om vi tittar lite närmare på det. Här har vi ett hjärta. Blodet går från hjärtat, går det till lungorna. Och sen går det tillbaka till hjärtat igen. Och då är det syresatt blodet. Och från hjärtat går det ut sedan till resten av kroppen. Och från resten av kroppen går det tillbaka till hjärtat. Då kallar man från hjärtat till resten av kroppen. Och sen tillbaka till hjärtat. Detta kallas stora kretsloppet. Sen har vi lilla kretsloppet. Där blodet går från hjärtat till lungorna. Och tillbaka till hjärtat. Det är lilla kretsloppet. Och när blodet går mot hjärtat, då är det vener. Och då är det oftast syrefattigt blod. Det finns ett litet undantag här uppe, men det behöver vi inte nämna när vi pratar om lungor och hjärtat. Men de flesta vener i kroppen innehåller syrefattigt blod. Och de flesta artärer innehåller syrerikt blod. Så ni skiljer på det. Olika blodkroppar. Det har vi egentligen pratat om på sliden innan. Men vi har ett försvar i form av vita blodkroppar, B- och T-celler och de här allätarna. Och så finns det också blodplättar som är inblandade. Det är så här att det är små, små blodkroppar som fastnar i såret som sen bildar den här sårskorpan. Och sen har vi den tredje typen av blodkropp förutom vita och vita blodplättar och den tredje blodtypen är röda blodkroppar. De transporterar syre. Så det finns tre olika typer av blodkroppar. Röda transporterar syre, vita inblandade i försvaret och blodplättarna som är inblandade när ett sår stelnar.
Det var allting om kroppen på en mycket kort tid.